Så vi kikar in om Extractor lite här. Och det är den 13/7. Vi ska kika in här på... Klockan är runt 2 här nu ungefär. Så. Ja, vi bryter oss över den här toppen där, som kom innan 10 där. Och vi har ju en trendkanal. Har vi ju brytit oss ur, kan man säga lite då. Jag är lite inne på att det kanske blir en sån här rörelsen här. Vi har ju loggat lite här den 26 och 4 och 10 11 här. Det är 26, ja, även 29, 29, 4, 10, 11. Så vi ser om det kanske blir ett tryck uppåt här då. Och kikar man lite på EMA 20 här då, så har vi gått över. Och ja, det är lite hur vi stänger idag, men det vore jättebra om vi kunde stänga ju ovanför 15.50 där. Så jag har i alla fall gått ur alla mina korta positioner nu i OMX30, och jag har köpt en liten position för uppgång för att se om jag bryter uppåt nu då. Så jag lägger ut en köpsignal på den där. Så yes. Och det är ju bara att mesta ju vänta in till stängningen och se lite vad som händer. Den kan ju fladdra ner här nu och ja, det blir jätterött nu då, men så ja, det här är ju inget som jag rekommenderar, utan det här är ju något som jag bara visar och sånt, så får man ta egna beslut. Jag vet ju inte om det kommer gå vägen här, att det kommer dra på vidare uppåt här nu då. Det får vi se. Men det ser okej ut i alla fall. Och det är som vanligt, jag tar ju 1% av mitt kapital och köper nu då. Skulle vi få en väldigt fin grön dag på måndag nu då, så kommer jag köpa igen där då. Min vanliga storlek, kan man säga då. Men som här exempel så blir det ju grönt på fredag, och sen på måndag blir rött, och sen kom tryckan då, och sen på tisdagen där då. Men yes, det kör vi på så. Amen, ha det så bra. Hej svejs.